Sporthörnan. Hej och välkomna till Sporthörnan. Idag har jag med min idol, Sanna Felström, i Sporthörnan. Hur var det att växa upp i Degerfors? Ja, det var trevligt för att vi hade, det var ju fotbollen som gällde i Degerfors. Och Degerfors gick upp i Allsvenskan 59 när jag var 7 år. Och, så det var fotbollen eller järnverket. Och min pappa sa alltid, kliv inte innanför grindarna. Då blir du kvar i järnverket. Alltså. Sen, jag satsade det var fotbollen och det funkade bra. Jag debuterade ganska tidigt i Degerfors A-lag. Jag hade inte fyllt 16 år då. Idag heter det Superettan och Division 2. Då, så att det startade bra. Tyckte du det var kul att spela i Degerfors? Ja, det var ju fotboll som gällde ett litet samhälle. Då. 1963, när jag var 11 år, så spelade Degerfors seriefinal mot Norrköping. Och i Degerfors bodde det 9 000, 10 000 kanske då. Och det var 21 000 på läktaren att sitta. Okay. Det är dubbelt upp, så det var fantastiskt. Alltså, de hade ett bra lag, tog stora silver 63. Så att det var därför fotbollen, ja, jag gillar fotbollen väldigt mycket. Vad tyckte du om att göra när du var liten? Jag höll på med ganska mycket idrott även då, men jag spelade pingis. Faktiskt tog ett skol-DM i Värmland en gång för idrott. Var med då 60 meter och längdhopp och kast med liten mål som det var på den tiden. Så. Mm. Men däremot var jag oduglig att simma, så att jag fick B i gymnastik. Det var godkänt men inte mer, bara för att jag inte kunde simma 75 meter. Han tänkte inte på det, läraren, att jag vann pingis och jag vann i allting annat. Men sen när jag kom upp i realskolan så fick jag lilla A. Det var nästan som en femma. Mm. Men det var mycket fiske också. Jag gillar fiske också. Ja. Min pappa fiskade väldigt mycket. Så att, och fiskade kräftor. Vi hade ju letat älven där nere. Så det fanns en del att göra fast det var en liten ort. Bara 15 år när du gjorde debut Degerfors A-lag. Hur var det? Ja, jag var inte med så länge i den matchen. Jag hoppade in. Vi spelade mot Sundbyberg borta. Så jag var med 10 minuter. Och det jag kommer ihåg från det är väl att jag fick en armbåge i bröstet av målvakten. Det var nästan det jag kommer ihåg. Vi var med 3-1 i alla fall, så att det var en tidig debut. Vem är den bästa spelaren du har spelat med? Han hette Willy van der Keulen och spelade i PSV Eindhoven. Vi spelade ihop i 3-4 år egentligen, men jag var skadad sista år. Så han gjorde ungefär 25 mål i snitt på de 3 åren. I Sverige så är det Bosse Larsson som är den bästa. Sen spelade jag faktiskt med. Jag hann inte spela med honom egentligen, för att vi spelade i samma lag i alla fall. Europalaget mötte Sydamerika 1973. Och då hade vi Eusebio och Johan Cruyff, som jag gillar väldigt mycket, i mitt lag. Men jag satt på bänken, och det kan man ju förstå med de spelarna. Och det som fick vi hoppa in i andra halvlek. Det är det värsta bytet som någonsin har skett i fotboll. För att Eusebio och Cruyff gick ut i paus. Och jag och en som heter Kortiara från Österrike kom in. Och ingen visste vilka vi var. Så att, men Johan Cruyff är den jag gillar mest. Men Köyle, van der Keulen och Bosse Larsson är de 2 bästa. Vilket är det bästa laget du spelat med? PSV Eindhoven tycker jag nog. Vi hade ett kanonlag. Jag kom dit 73. Vi vann cupen 73. Vi vann ligan 74-75. Vi vann dubbel 75-76. Vi var uppe i 2 stycken cupvinnarcup semifinal och Europacup semifinal. Tyvärr räckte det inte ända fram. Men vi hade ett jättebra lag med Bruno van der Kerk och van der Keulen. Björn Nordqvist var faktiskt med och Peter Dahlqvist. Så att vi hade ett mycket, mycket bra lag. Sen tycker jag nog att vi har bäst laget från 72. Det ligger mig varmt om hjärtat. Det visade sig sedan mera 74 att 7 stycken av de spelarna jag spelade åt. Det är 6 stycken plus mig själv då. Representerade Sverige i VM 74. Okay. På PC och Åtvidaberg får jag väl säga båda 2. Du spelade i många olika lag. Vilken stad trivdes du bäst i? Ja, jag trivdes i Åtvidaberg, men jag tycker nog att Eindhoven, det passade mig väldigt bra. För det första var Björn Nordqvist där när jag flyttade ner. Det är alltid lättare att komma till ett utländskt klubb när en svensk var där, som Björn. Och staden var en 500 000 ungefär som Göteborg. Det var ju Philips sportförening hette klubben, och Philips är ju ett stort företag. Så var det största korpklubben någonsin, kan man säga. För Philips är ju ett stort företag. Men Eindhoven passade, mentalt passade väldigt bra. Det är väldigt likt den svenska mentaliteten. Så. Mm. Och så Eindhoven, tycker jag. Fotbollsspelare reser ju väldigt mycket. Hur var det borta från familjen så mycket? Ja, det var ju en hel del. Men samtidigt tycker jag nog att man kunde umgås med familjen väldigt, väldigt mycket ändå. För att man tränade ju en, kanske 2 gånger om dagen. Sen var man ju hemma väldigt mycket, så det var bra att bilda familj utomlands. Mina 2 äldsta barn, Pierre är född i Holland och min
äldsta dotter är född i Belgien. Man fick ju resa en hel del, men jag tycker ändå att det kompenserade ekonomin och att man kunde ändå umgås med familjen väldigt, väldigt mycket, till skillnad mot om man spelade i Sverige. Då hade man ju ett jobb på den tiden och tränade. Så det var nästan att man var mindre hemma då än man var som proffs. Vilket är det bästa minnet från fotbollskarriären? Jag har många goda minnen, ska du veta. Jag har haft tur och varit med och vunnit rätt mycket i många olika klubbar. Men jag måste ändå säga, först guldet med Åtvidaberg 72, det första stora mästerskapet. Måste jag ändå. Men sen tycker jag väl VM 74 var väl en höjdpunkt också. Vi hade ett jättebra lag, vi slutade inofficiellt femte lag. Men vi hade lite flyt, har vi kunnat spela om tredje pris som 94-erna gjorde mot. Men vi fick stryk på Polen tyvärr. Men guldet med Åtvidaberg tycker jag smäller högt. Sen är det klart, man kan inte frångå och prata om 74 när vi hade ett bra lag och kom så bra till. Vilka är dina favoritspelare idag? Jag tycker nog svensk är det Zlatan som är den enda världsledare vi har. Sen gillar jag Messi naturligtvis som de flesta. Men en lite oväntad svar från mig kan jag säga, jag gillar Iniesta i Barcelona. Det är en smart ledare på mittfältet som jag beundrar, för han är så smart och intelligent. Men Zlatan och Messi, men som sagt Iniesta, det är en god ledare också. Vad gjorde du när du slutade spela på 80-talet? Jag jobbade på Svenska Spel, som det heter, det heter Tipstjänst då. Jag hade hand om 1000 ombud i halva Göteborg, Bohuslän, Dalsland och Värmland. Jag utbildade dem också på nya tipsapparater som kom. Så det var mycket resande. För en upp till toppen av Värmland är det 47 mil. Så det var en bit att köra när man skulle loppa igenom det. Så det jobbade jag med. Men sen började de på att gnälla lite grann när jag var ledig. För jag jobbade på Radiosporten. Började jobba där. Och då fick jag inte. Då tyckte de att jag tog för mycket ledigt. Då tänkte jag släpper inte fotbollen, för det har varit mitt liv. Därför så slutade jag och har jobbat med handikappidrott i 27 år nu. Och det passar väldigt bra, för under sommaren då, när det är VM och det är EM, då är det inte lönt att ringa runt och jaga sponsorer, för att de får du aldrig tag i då. Så därför kan man enkelt åka till Brasilien som har varit ett år och sen börja jobba i, jag blev ledig 4 veckor efter det och sen börja jobba andra veckan i augusti. Då har man ju lite tävlingsmänniska i sig också. Vet. Har man tappat en del får man ju ta igen det på ett annat sätt. Ja. Så det funkar bra. Så att det är jag trivs med det. Mycket bra. Okay. Har du några råd till unga killar och unga tjejer som ska spela fotboll idag? Ja, det är väl att för det första, det som vi saknar i svensk fotboll lite grann är ju kvickhet och teknik. Att man leker med boll väldigt, väldigt mycket. Förr i tiden, nu är det mer organiserat allting, men så fort jag hade en ledig stund så delade man upp och spelade två lag. Och på somrarna, jag var dålig att simma, sa jag ju tidigare. Mm. Men det beror ju på att hela sommaren stod jag och en kompis med boll. Vi sköt på varandra, vi trixade, vi höll på med boll hela tiden. Ja. Och någonstans längre fram, retroaktivt, har du tillbaka det jobbet du la ner mellan 7 och 14 år. Så att håll på med boll, men viktigast att man tycker det är kul. Och jag tycker inte att man ska styra upp dem för mycket i unga år. Och man kan hålla på med olika idrotter. Jag tycker man kan hålla på med handboll exempelvis och fotboll. Och sen när man är 14-15 år, då kanske man behöver bestämma sig för en av sporterna. Men jag tycker det är alldeles för tidigt. De begär att man ska specialisera sig för en sport. Man kan gärna hålla på med 2-3 innebandy också. Ända till man är 14-15. Men sen, då måste man bestämma sig vilken sport man vill hålla på med. Okej. Okay. Tack så mycket. Tack själv. Ja. Trevligt att vara här. Ja, ha det bra. Ja. Sport, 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 hörnan.